Tur och Moda satte på den lite kortare modellen. Jag har både flera med dun och med polyester. Här har vi en modell. Vi satt så mycket på gulddetaljer. Även lite skinndetaljer i brunt. Päls, krage, tjocka kragar så det värmer nacken. Även en liten resår i midjan så man får lite form. Den populäraste är självklart svart. Det är ju varje säsong. Just nu så har vi satt på den lite beigeare färgen i två olika modeller och den har också sålt väldigt bra. Även marinblått har vi också haft i två olika modeller. Det är jätteolika från person till person. Vissa kommer ju in och är väldigt varma av sig och då passar ju den tunnare polyesterjackan bättre än dunjackan. Medan de som är lite frusna tar ju dunjackan och då brukar jag säga det att tänk på att den ska vara lite fyllig så att man får plats med en tjocktröja under. Alltså det som har varit nu den här säsongen är ju den lite tjockare kragen som har kommit på alla jackor som kommer upp och nu ser vi ju väldigt mycket päls som är inuti i kragarna också. Jag skulle säga att vaxade ytterplagg är väldigt stort för oss här inne på Jonells. Vi har som typ den här varianten och det är alltså en jacka som är väldigt bra att ha när det är regnigt, blåsigt, stänger ute och så man kan hålla sig torr och varm ändå. Inte så tjocka jackor nödvändigtvis, dock så har vi ett flertal varianter där man kan kombinera med en väst. Och det har varit väldigt populärt. Inte i samma utsträckning, det gör det inte. Och det har väl, ja, det är en lite svårare process att kombinera de två ihop. Det förekommer, men det är inte jättevanligt och det blir gärna ganska dyrt. Så det är inte, ja, det är inte det vanligaste. Riktigt kallt så känner vi fortfarande att dun, där vi har ett ganska stort urval i butiken. Just det här är ju en Canada Goose som vi har här. Trender, om man ska prata trender där, så är det väl kanske, vi känner att ett lite mer stilrent uttryck på din dunparkas. Inte så mycket detaljer och sådär. Det har varit väldigt uppskattat hos oss i alla fall. En lite nättare passform än vad det kanske har varit förut. Ska vi prata färger på kille så är det inte sådär jättedramatiskt ska jag säga. Utan det tenderar att bli blått, svart, lite grått, lite grönt. Men det är inte, svart och blått är ju, och jag tror att det har att göra med att vinterjackan är en ganska tung investering som man ska göra. Och ska man känna att den ska hålla över x antal år så vill man inte ta för stora risker. Många vill inte ta för stora risker och då blir det gärna svart eller blått liksom för att det är lättast att köra ihop. Så att, inte så jättedramatiska grejer på här. Absolut, där har vi ju mycket, känner ett annat intresse för halsdukarna, handskarna, att man ska till och med styla sina handskar ihop med sina skor, det ska gärna vara samma ton och sådär va. Så man, helt annat, här har blivit så de senaste åren skulle jag säga, att de är mycket mer medvetna och det kan vi ju tacka internet och media och allting för. Alltså man får upp ögonen på ett annat sätt. Man blir mer medveten, vilket är jättekul liksom. Det är ju inte lika vanligt att man tvättar jättemycket på ytterplagg, men gärna vädra. Gärna se till att du liksom håller den liksom fräsch så att inte dun tenderar till att åka ner i kuddar och så här, utan det kräver lite behandling när man har det. I övrigt så är det inga konstigheter så skulle jag säga, utan vi brukar rekommendera att man lämnar sina jackor kemtvätt för att minimera att man trycker fel på maskiner och så här. Men det är ändå dyra grejer och man vill att de ska hålla, så att det brukar vara det stora liksom.